Hedemora MC Museum på Garpgatan här i Hedemora. Jag heter Kalle Johansson som sagt var. Och här kan jag visa en skylt då, som fanns på vägen till TT-banan. Och det var ju VM-värdighet här 1958. Det var ju väldigt stort. Åren före var det över 100 000 här i Hedemora och bevistade det här tävlingarna. Det var enormt. Det var ju förare från Nya Zeeland, Australien, Spanien, Italien, England naturligtvis. Så det var ju riktigt VM-värdighet. Det var ju hela världseliten var ju här på den tiden. Alltså. Här har vi en liten maskin som är väldigt vanlig på den tiden bland juniorerna här i Hedemora. Den italienska Rumi på 125 kubik. Och det här var en värmländsk förare som var här och körde. Så vi hade flera här från Hedemora. En Eivedén, han körde just den här Rumi. Det var en Rumi hit kan man säga. Var det 17 startande kunde det vara 14 stycken såna här. Det var de mest vanliga i den lilla serien då, alltså bland juniorer. Ja, det var ju far min då. Han heter ju Nils Johansson då. Och han började med faktiskt att sälja Lloyd. Steve med Lloyden. Och sen gick han ju över till hundkojor. Som blev väldigt populär här. De körde mycket isracing här på Brunnsjön. Då hade vi bland annat en som heter Pico Troberg var här och körde. Så han var hem till oss varje vinter så att säga med sina hundkojor då. Och sen började ju han samla sånt här, och kan man säga slutet på 60-talet, bland på 70-talet. Och sedermera senare så då, ja, byggde upp ett museum då. Och det var ute på 70-talet. Så det kommer både lite utländska turister och många som kommer hit och tittar faktiskt. För det är ju en riktig motorstad i Hedemora. Och många åker runt den här gamla TT-banan. Det är väldigt populärt bland hojåkare så att säga. Ja, som körde ju biltävlingar här också. Och go-kart och motocross och allting, så att det fanns ju allting här helt enkelt. Här har vi en gammal Hedemora-maskin. En kille här på den tiden, han var ju ung då, början på 50-talet. Han kallas för Gunnar Hedemora Olsson. Som med hjälp av Mas-Harry här då i Hedemora, som var TT-general, fick hem en sån här Ariel från England. Och det ställde han upp i 1951 års TT här, med Gunnar Olsson. Men för att få lite bättre stil på den här så körde han upp och fick en rättviksfjädring på den här. Den var stel bak som man säger, det var ingen fjädring bak. Men i Rättvik fanns det några bröder som var väldigt duktiga, så de monterade på ett nytt parti här, ramar och svängar och en bakhjulsfjädring, så de fick en stötan på det här. Och det var väldigt exklusivt på den tiden. De gjorde så mycket på början på 50-talet. Den här Gunnar Olsson, han hade vunnit på Saxtorp 1947 också. Sen var det en som tog över den här maskinen. En bild på, det är svårt kanske att se här, man heter Olle Rydén ifrån Julabo i Avesta. Men han körde motocross på den här, så den har gått både som TT-maskin och motocrossmaskin. Men han tyckte det var jobbigt, så han resterade in den här. Så han kunde åka fram och tillbaka till tävlingarna. Och den hade W7. W, det var ju Kopparbergs län här då. Så han åkte fram till tävlingarna, tog bort den här skylten och lite belysning och så här. Körde runt banan, satt på den här belysningen och skylten igen och åkte hem. Alltså det var ganska vanligt på den tiden. Och han var här nu, den här Olle, han är 94 år. Han var hit i våras faktiskt. Han tyckte det var så roligt att se sin gamla Ariel. Väldigt speciell motorcykel faktiskt. Det är lite Hedemora historia. Det är speciella för tävlingar. Den här är ju tvådelad då. Det är en skinnjacka och skinnbyxor då. Fast raceförarna, de ville ju ha en hel overall alltså. Den fick ju inte vara delad då. Och den skulle ju vara väldigt tight.
man kan ju se det att de här förarna hade ju bara kallingar på sig kanske, sen drog de på sig. De fick inte ha några extra t-shirt eller någonting under, utan det skulle vara så tight som möjligt. I alla fall på road racing. TT-lopp. Och sen var det ju de här vanliga potterna då. De första var ju faktiskt i papier-maché, pressat papp, som var lackad. Och de allra första tiden på 30-talet som de hade, det var korkhjälmar. Sen gick de över till papier-maché och sen blev det ju glasfiberhjälmar i början på 50-talet. Ofta de här skinnkläderna var ju tillverkade i Dalarna också, i Malung. Malung skinnfabrik, de var ju väldigt populära. Halvarsson, så det fanns olika. Och stor industri uppe där. Här har vi alltså då Jeff Duke. Han bodde på Isle of Man. Tyvärr gick han bort här nu för något år sedan. Och han var ju en stor stjärna. Men han var dyr. Han ville ha 10 000 i statsersättning. Då slutade på 50-talet. Det var mycket pengar. Men han drog så mycket folk. Så han var ju väldigt välkommen hit. Och hans maskin då räknade, den kostar runt 120 000 då. På den tiden, det är enorma summor alltså. Hans fabriksläser då. De frågade den här Jeff Duke då, det var väl 57, om man skulle åka till Sverige för att köra det här Grand Prix här i Sverige så att säga. Nej, det har jag inte tid med, sa han. Jag ska till Hedemora. Det var en sån där skrönare som... Och det här var väl tjejernas favorit här i Hedemora. Och den här mannen, han heter J.P. Herrkläder här till vänster. Så han fick en kostym här. Och det var ju väldigt bra reklam då för den här J.P.-mo. J.P. Herrkläder. Sen var han inbjuden hit 88. Han och en australienare, heter Keith Campbell. Nej, säger jag fel nu? Det var väl inte... Ja, i alla fall var Jeff Duke här. Ken Cavanaugh heter han förresten. Nu kommer jag på det. Ken Cavanaugh och Jeff Duke var inbjudna hit 1988. Det var ju sådana här superstjärnor då. Så de tyckte det var så trevligt att vara här då i Hedemora och bevista de här jubileumsloppet vi hade då 1988. Det var en fantastisk tid. Över 100 000 här vissa år då. Ungdomsböckerna tog ju upp det här med Hedemora också då. Här har vi ju TT-mysteriet. Det var tvillingdäckarna. Det här handlar om, mycket om Hedemora, Sätedalen, och det var lite mystik. Lite småbrottslingar och så vidare. Intressanta faktiskt de här. Det fanns motorcykelmysteriet och speedway-mysteriet. Det fanns mycket för ungdomarna. Sen hade vi mycket artister här. Här har vi Skinknutarnas julafton. Johnny Svängmans showband som var här 56. Och sjöng Skinknutarnas julafton. Skinknutarna är lustiga att se. De är i Hedemora, deras julafton det är, och så vidare. Väldigt populärt. Det här är modeller. Det var en förare från Italien som var här och körde tävlingar på 50-talet, med Provini. Och efter sin karriär så startade han en modellfirma och tillverkade alltså modeller på gamla resemotorcyklar. De här blev väldigt populära bland ungdomar, eller ja, äldre också, och bygga de här modellerna då. Så flera av de här har ju faktiskt gått här på Hedemora också. Norton, MV Agusta, Mondial, Matchless, DKV. Det är kopior, alltså ja, modeller då utav resemotorcyklar. Som den här Provini tog fram då. Han kunde ju allt det här, så att han var ju väldigt duktig. Identiska, kan man säga, så att originalerna var. Det här är ett hembygge, kan man säga. Ett specialbygge från Stockholm. Han heter Åberg. Och han byggde det här, han hade byggfirma och lät då ungdomar som var duktiga och hade licens på att köra motorcykel då, på tävling.
Jag fick låna den här. Så den här har gått här från 52 till 58 varje år så att säga. Med lite olika förare. Men kravet det var att de fick inte väga så mycket de här killarna. För de försökte banta ner den här motorcykeln till 50 kilo. Och då fick killen som körde, han fick inte väga mer än 50 kilo heller. Det fanns en som heter Lill Orsa. Han kom upp, han härstammar från Orsa här. Lill Orsa Bolin. Han gick bort nu tyvärr, men de tog fram data på den här killen. Han var 1,49 lång och vägde 49 kilo. Han var som en jockey alltså. Och den här var ju, vägde ju 50 kilo, så det var under 100 kilo med förare alltså. Det är ganska speciellt. Det var uppe med mycket aluminium. Så det är en fantastiskt liten maskin. Det gick väl inte så fort, men den har jag också kört på lite sån här uppvisningslopp faktiskt. Fast ursprunget är en NV, Nymans verkstäder i Uppsala. De kallar den här för Rödmyran. Så det finns hela historiken här, en Rödmyrans levnadshistoria finns det här, man kan läsa. Man har gått igenom den här lilla maskinen. Den som har varvrekord här i Hedemora, det är ju en australienare som heter Keith Campbell. Han körde en Moto Guzzi, väldigt inkapslad maskin 57. Så han hade ju 172 km i snitt runt banan. Och han toppade ju upp på 245 km då på Hundkullen där, den här raksträckan ner mot Tviksta. Och det gick fort på den här tiden då med de däck och bromsar som fanns då alltså. Det är helt enormt. Jag tror ingen har, det är nog någon som försökte ta det här rekordet, men jag tror inte de lyckas faktiskt på senare tid heller.